Vad är x om 0 är lika med det här uttrycket? Det jag skulle göra i det här fallet, det är att räkna ut högersidan och se om jag kan förenkla och få fram vad x måste vara. Och då är det så här att om jag har en parentes på det här sättet med en minus 2 här framför, så ska jag ta och multiplicera den här minus 2:an med samtliga termer inne i parentesen. Och så ser jag här har jag en plus 3, då ska jag multiplicera den med samtliga termer i parentesen på det där sättet. Och då får jag ett resultat. Så jag får att 0 är lika med minus 2 multiplicerat med x. Det är minus 2 stycken x. Minus 2 multiplicerat med minus 5. Minus gånger minus är plus. Och 2 gånger 5 är 10. Så det blir plus 10. Sedan har jag ett plustecken före 3:an och parentesen. Så då kan jag ta bort parentesen direkt. 3 multiplicerat med minus x. Det blir minus 3 stycken x. Och 3 multiplicerat med 10, det blir 30. Jag får då att 0 är lika med. Och så ser jag här har jag minus 2x och här har jag minus 3x. Så jag får minus 5 stycken x adderat med 10 plus 30. Det är 40. Sådär. Sedan så vill jag ju veta vad x är. Så jag vill få x ensamt på ena sidan. Och nu ser jag att jag har negativa x på högersidan. Så flyttar jag över dem till vänstersidan. Så byter jag tecken. Och det får jag då genom att jag lägger till 5x där. Och jag lägger till 5x på den sidan. Då kommer ju de där två att ta ut varandra. Och kvar då på den här sidan så har jag då, vi ska se. Jag ska trycka här och få byta färg. Jag har här då 5 stycken x. Lika med de två hade tagit ut varandra. Så kvar där har jag 40. Jag dividerar med 5 på båda sidor. Delat med 5 där. Delat med 5 där. Då kommer den och den att ta ut varandra. Så kvar där så får jag x då. Och 40 delat med 5 är lika med 8. Så svarsalternativ D. 8.